Ja, nu har jag precis vaknat och ska snart gå till skolan. Först ska jag ta på mig och äta frukost. Sen tar jag långborden till skolan. Yes. Yes. Dags att ta på sig då. Japp. Sådär. Nu har jag tagit på mig då. Och klockan som sagt är så mycket. Yes. Så nu ska jag äta frukost. Japp. Då var det frukost då. Yes. Ja, ska jag bara äta upp detta. Röra tänderna och sen dra till skolan. Yes, nu ska jag göra mig redo för skolan. Ja. Yes. Sådär, nu har jag ätit färdigt och sätter mina grejer. Gör mig redo till skolan. Yes. Yes. Ska ta min väska. Sen ska jag under här och hitta långbord. Ska jag göra mig redo? Sticka. Yes. Ja då. Yes. Nu sticker vi. Yes. Bra. Där går det som ett stort. Ja, då skriver jag. Jag fortsätter gå nu så ses vi snart igen. Yes. Ja.
Så det är ju kattgymnasiet i Halmstad. Yes. 1000 meter till. Så. Ser man. Nu är jag fan vid Kattegatt gymnasiet. Jag är inte så bra på att göra vloggar, för detta var min första vlogg. Jag har aldrig gjort det innan. Men prenumerera eller gilla videon om ni vill ha fler vloggar. Så ja, så kommer det fler om ni gillar eller prenumererar. Yes. Nu ska jag gå in i alla fall. Så ja, vi går in. Jävla oljud. Men som sagt, glöm inte att prenumerera om ni gillar den. Det kommer komma fler. Ja. Ha det bäst. Ses vi nästa. Jag hoppas ni gillar den här videon, för fler kommer göras. Och ja, ha det bäst, så ses vi nästa.